Tjohej på er, gott folk. Ja, idag så är det torsdag och det har varit en ganska seg autografvecka den här gången tyvärr, men man får väl hoppas att det vänder till nästa vecka. Och det är ju bra. Men i alla fall, jag fick inga autografer alls i tisdags, men däremot så fick jag ett par stycken idag som jag tänker visa upp för er nu, ja. Yes. Först ut är en artist, eller ja, båda är artister, men ja, i alla fall. Här är den första. Ser ut sådär, och hon heter Jasmin Kara. Och hon har skrivit här bra hälsningar, tycker jag. Kärlek till världens bästa Emil, du är bäst. XOXO, Jasmin Kara. Så det är ju nice. Sen är det... Ja, det syns inte på just den här bilden, men... ni som har sett filmen Cruella med Emma Stone... hon har typ... liknande... inte samma frisyr kanske, men riktigt, men... Jag tror att hon har också typ ena halvan svart och så andra halvan i vitt. Det är rätt coolt. Yes. Den andra fick jag tur också. Hon är både artist och programledare. Hon har gjort lite modelljobb med. Hon har varit med i Slick, tror jag, eller bland annat. Här är hon... Marie Picasso. Och bilden här har hon signerat här uppe i hörnet som ni ser. Sen jag fick ett litet brev från henne också. Men det är privat, så det... Ja. Yes, det blev ett par att du offer idag i alla fall, så det är kul. Yes, men det var allt för den här gången, så vi ses igen i nästa video. Och ni får ha det så gött så länge. Skepp ohoj på er.